Nu så ska vi vända oss till Pierre här. Man måste ju fråga dig, Pierre. När börjar du spela dragspel eftersom du nu när du är 6 år är så duktig? Ja, jag började när jag var liten. Ja. Hur liten? När jag började krypa. Oj, oj, oj. Så du är nästan på en gång så började du med dragspel? Ja, när jag var 3 år. Ja. Spelar du något annat än dragspel? Ja, jag spelar kort. Och orgel har din pappa avslöjat också. Kort, dragspel och orgel. Nu är det ju roligt det här att vara 6 år och bra för dem. Alla tycker du är så duktig som är bara 6 år och spelar. Men snart så är det ju inte så roligt längre därför att då är du så stor. Du fyller snart 7. Ja? Mm, i nästa vecka. Ja. Då, ja, vad gör du då? Slutar spela därför att du är stor eller? Nej. Nej. Vad önskar du för någonting i födelsedagspresent? SL-lok. Lok? Ja, SL-lok. Jaha. Har du järnväg alltså? Sån här mini, vad heter det? Någonting. Modelljärnväg heter det. Ja. Något mer? Växlar och sånt. Ja. Så att du hinner leka också. Det är inte bara så att du håller på att träna för att bli så där duktig igen. Nej. Vi har ju magistern här också. Är Pierre ett underbarn? Vad säger du, bror? Ja, det tycker jag. Bror Jansson från Lerum. Han är enastående duktig. Det var så liten. Vi har jobbat ett par år nu med väldigt mycket med fingersättning och sånt där. För det är ju det viktigaste i. Så man kan utföra det tekniskt sett. Mm. Jag tycker det är den bästa idé vi har haft någonsin. Så att han kommer att bli stor dragspelsmästare som åker världen runt när han blir stor? Ja. Om det håller på så här så tror jag det. Så småningom så kan vi fråga om det är nyttigt för en liten grabb att vara så här duktig. Men det kan vi spara så länge. Vi njuter nu istället. Ja. Och det vi närmast ska få njuta åt är en tango, vill jag minnas. Ja, Oligoapa utav Marando. Varsågod. 1, 2, 3.